Och en tanke jag får då, det är det. Är Centern numera flyttkarusellernas parti? Tack, du går till Emil Källström, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. En sådan heltäckande rapsodi av medvetna missförstånd har jag inte hört i den här kammaren sedan förra gången när vi hade replikskifte, jag och Ulla Andersson. Och man vet ju inte riktigt var man ska börja någonstans. Men en bild som jag tror många som följer den här debatten får är ju att vi står väldigt långt ifrån varandra på snart sagt varje politiskt område, jag och Ulla Andersson, Centerpartiet och Vänsterpartiet. Får man den bilden så är det någonting som också präglar sanningens kännetecken. Präglas av sanningens kännetecken. Ja, det är sant att Sverige behöver stora reformer. Det är sant att Centerpartiet driver på för att centrala samhällsområden ska göras om i grunden. Det är inte sant att en massa människor, som Ulla Andersson säger, ska få lägre löner. Vi tecknar ju en bild där fler människor går från bidrag till lön. Fler ska tjäna mer. Och den rörelsen från att gå på försörjningsstöd på 6000 till att få sin första lön, det är ytterst få förändringar som innebär en intäktsökning på över 100%. Men just denna förändring från bidrag till lön innebär det. Det är därför jag vill att fler ska få... Så använde Emil Källström begreppet dutta sönder välfärden. Och det är väl ingenting som man kan säga i det här fallet. Men det skulle vara intressant att få veta vad Centerpartiet tänker i frågan. Och det är särskilt just nu i ett läge där flera kommuner och landsting har utmaningar just för att de växer så snabbt. Min bild är nämligen att det finns många Centerpartiet som skulle dela eller vara glada för att en sån satsning kommer till stånd. Så hur ser Källströms politik ut på det här området på ett ungefär? Är det fortfarande omfattande skattesänkningar eller utveckling av kvalitet i vård, skola och omsorg? Tack, då går det till Emil Källström, Centerpartiet. Varsågod. Om jag ska utmana mig själv och säga någonting positivt om regeringspolitik, så tycker jag att det är bra att de här kommunmiljarderna blir generella bidrag. Det innebär att man pressar ner makten där den ska ligga på lokal och regional nivå. Man kan göra anpassningar och det innebär också ett brott.